Sen lyfte han upp honom på sin åsna, förde honom till ett värdshus och skötte om honom. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. I årets bönematerial så utgår vi från berättelsen om den barmhärtiga samarien. Nu har vi kommit fram till vers 34. Lukas 10, 34. Den här texten kanske faktiskt handlar om oss själva. Poängen kan vara att det är vi själva som ligger där vid vägkanten och får ta emot oväntad omsorg och hjälp. Vi fokuserar annars ofta på samarien som är den som gör. Men här finns den misshandlade personen i centrum, den som är och tar emot. Må våra kyrkor få vara ett tecken på det. Att ge och ta emot. Att välkomna och bli välkomnad. Att visa gästfrihet också gentemot andra kyrkor och det omgivande samhället. Kärlekens fader, i Jesus visar du oss vad gästfrihet är genom att visa omsorg om vår sårbara mänsklighet. Hjälp oss att bli en gemenskap som tar emot dem som känner sig övergivna och vilsna. Genom att bygga ett hus där alla är välkomna. Vi ber att vi ska komma varandra närmare när vi erbjuder världen din villkorslösa kärlek. Det ber vi om i den heliga Andens enhet. Amen.